Okej, nu står vi här, det är måndag morgon Arnold. Och du ska ha barnvakt. Jag är så glad, kan man vara för det. Och jag har en hemlighet som jag inte har berättat för er än. Och det ska ni få se vad det är idag. Du vet, ja du vet, du vet, du vet, du vet, du vet. Det är så sjukt. Ja, så att vi kör igång den här dagen och så ska ni snart få se vad det är. Ja, det här kommer en liten ledtråd då till vad hemligheten är. För att jag kommer vara utan skor tror jag ganska mycket. Så jag måste fixa mina fötter och som ni vet, och som har följt mig ett tag, att jag har ju extrem fotfobi. Jag är lite ångest över att jag ska titta på mina fötter så mycket nu närmsta tiden. Så nu ska vi fixa i ordning då, så att de i alla fall är lite bättre. Men det är så sjukt att jag tycker mina egna är äckligast också. Knäpp grej och inte tycka om fötter, men så är det. Det är de världens fulaste fötter. Oj, oj, jag är väldigt otålig, så jag kan liksom knappt vänta till att de här naglarna ska bli torra så jag kan gå ut härifrån. Men okej, nästa ledtråd kommer här. Jag kommer ha träningskläder på mig väldigt, väldigt ofta framöver. Alla ni som redan nu har gissat på vad jag ska göra, skriv här nere. Spännande. Okej. Jag orkade inte vänta längre så jag fick låna ett par tofflor. Alltså förstår ni, folk kollar så sjukt på mig nu. Det snöar liksom. Eller inte just nu då, men det snöade precis. Men gud, jag glömde mina skor. Jag måste hämta dem. Plats där jag ska vara. Och jag tänkte att jag klipper in nästa ledtråd här. Om ni kan gissa nu vad det är jag ska göra framöver, så gissa. Alltså kylar och mat och pingisbord. Ja. Jag är redo. Nej men gud vad fint. Jag orkar inte. För er som inte har lyckats gissa rätt än, så ska vi avslöja det nu. Vi ska dansa Let's Dance. Yay! Vänta, vi måste ta ut en mamma. Okej, 1, 2 och 3. Vi ska dansa Let's Dance. Nu är mamma med igen. Okej, 1, 2, 3. Vi ska dansa Let's Dance. Vi ska vinna Let's Dance. Ja, förhoppningsvis. Förhoppningsvis. Om ni hänger med, och vi hoppas verkligen att ni ska följa med på hela den här resan, i vårt och torrt. Kommer det bli jobbigt? Det kommer bli jäkligt tufft, men det kommer bli väldigt kul. Bra, tack för de orden, nu kör vi. Nu börjar vi öva innan det är för sent, innan det är dags för premiär. 23 mars, glöm inte att titta. Ni förstår hur sjukt det här känns. Att man blir frågad och får mig lite plötsligt, känns helt sjukt. Men nu att man liksom har börjat träna, alltså det känns helt galet. Men sjukt roligt. Alltså jag hoppas verkligen att ni kommer följa med mig på den här resan. Rösta på fredagar och bara liksom, så tar vi oss hela vägen till final tillsammans. Jag undrar om det här kanske är studion. Jag är så letar efter Viktor. Han ska vara här någonstans och träna för första gången. Alltså jag har aldrig varit så nervös i förväg för någonting i hela mitt liv som jag är inför att dansa på live tv. I klackar. Jag kan inte gå i klackar. Var är Viktor? Jo! Hur går det? Det går bra. Det har precis börjat. Hur känns det? Gör det. Okej, då var första danslektionen avklarad. Så nu är det här fortfarande hemligt när jag spelar in det här. Men ni kommer få se det här om en vecka hoppas jag. Alltså det känns helt sjukt. Alltså jag vet inte hur det här ska gå ihop. Den här chatchan och samba jag precis här. Och jag bara, okej. Nej, men alltså det är så mycket att ta in. Men alltså jag har aldrig varit mer taggad för någonting i hela mitt liv. Cha-cha. Jag ska få gå hem och öva med Jakob. Vi dansar ju redan varje morgon med Arnold. Så att det här
Jag kommer liksom bli proffs på det här. Okej, proffs så kanske var att ta i, men jag satsar på att bli riktigt, riktigt bra och ha superkul. Men nu ska vi hämta upp Arnold. Mamma ska dansa på till. Är du taggad? Nothing I can see but you when you